Tjenare! Idag tänkte jag gå en liten promenad ut med Viskan. Han går här nere. Jag har startat här borta. Knalleland ligger här borta. Kommer nu över bron. Så. Det blir ju fantastiskt. Idag är det lite bättre väder än sist. Det ska börja regna, men det regnar inte nu. Så att, ja. Vi får se hur det går. Ja. Här inne har vi Borås skatepark också på andra sidan Viskan där. Ja, så häng med om det verkar intressant. Det är lite brötigt här i bakgrunden. Det är ju energiverket där. Ja, nu kör vi. Så, då är vi vid Ålgården. Är ja, jag vet inte riktigt varför det här fallet är där, men jag tror att det där är en gammal kraftstation som var till fabrikerna som låg här borta förr i tiden. Nej, dåligt påläst. Jag vet att det är mycket konstnärer som har lite lokaler där som de samlas och målar där och håller på. Det vet jag i alla fall. Sen har vi där, går man upp på Rya Åsar där, dit ska vi inte idag. Idag ska vi fortsätta ut med Viskan. Det ska finnas en bra, nu går vi över Viskan här. Det ska finnas en stig däråt. Ja, vi måste nog gå på utsidan av tennisplanen här först bara. Eller ja, paddelbanor är det väl numera. Det är både paddelbanor och tennisbanor. Och så är det lite fotbollsplan. Så. Här har vi Borås camping här innanför nu. Och på den sidan har vi Erikslundsskolan är det väl. Och det måste det vara. Så heter det. Så går ju Viskan, den flyter ju rakt igenom campingen här. Campingen här hade nog bra beläggning på den tiden när Knalleland var stort. Idag är ju Knalleland inte så stort längre. De affärerna som finns där finns ju i varenda köpcenter i hela Sverige. Så att det är inget unikt längre. Annat var den är Hobbex och Josefssons och Ellos och alla de här hade sina diker där. Då kunde man göra lite fynd. Då kom det folk från hela Sverige hit och handla. Nu åker de till Ullared istället. Ja. Så är det. Det ändras tiderna. Vi ska inte gå in i campingen här. Vi ska fortsätta utanför. Här är receptionen. Och checka in där om man ska in med sitt tält. Eller husvagn. Eller vad man nu ska bo i. De har ju stugor också. Ja, jag fortsätter ut med campingen här stund. Ja,
Ja, tur inte den mammuten var riktig. Då hade hon inte varit här. Då hade hon sprungit åt andra håll. Ja, då har vi tagit oss förbi campingen. Nu har vi på andra sidan här. Där har vi Ryda sportfält. Så ligger lite fabriker och grejer där. Ryda fotbollshall. Det var någon ny som ligger där också. Det har blivit en ny inomhushall där till fotboll. Det händer mycket. Ja, här fanns en liten fin rastplats också om man vill sätta sig och grilla eller sådär. Det är bra. Ja, jag har bott i Borås i nästan hela mitt liv och jag har aldrig gått den här stigen någon gång. Helt förvirrande. Det är ju jättefint. Man åker runt i hela landet och hela världen och vandrar och, men det finns ju runt knuten. Ja, man ska nog titta lite närmare i sina, titta med lupp i sina närområden, se vad man hittar. Det finns ju massa vandringsstigar som man inte känner till. Där. Då har jag kommit fram till Almenäs. Bron över där. Här vänder jag. Så jag går tillbaka här ut med sommarstaden en liten bit. Så jag går över en bro så ska jag försöka gå på andra sidan tillbaka. För här första biten är svårt att gå på andra sidan tror jag. Jag har inte hittat någon stig på kartan där. Men det kanske finns där med, men jag känner inte till den. Ja, en vacker promenad. Solen kommer fram lite emellanåt mellan trän. Och sen så börjar det blåsa lite emellanåt och blir det kallt. Aj, aj, aj. Det är fortfarande tidig vår. Det är ju slutet på mars. Ja, fantastiskt. Det är ju jättefina små stugor här inne. Men man får inte bo där året om. Det är bara sommarbruk. Ja, vi syns på andra sidan Viskan om en liten stund här. Ja.
Ja, nu svänger vi av. Eller ja, vi svänger inte av. Vi kommer ju därifrån nu, för vi kommer ju från Almenäs. Istället för att gå ner där på den sidan Viskan, så går vi över här nu. Över den här gamla bron här. Då får vi se hur stigarna är på den här sidan. Det är kul att se lite nytt också, inte bara samma. Ja. Ja, här på den här sidan var det lite mer skogsstig. När man ser Viskan här nere så ser man leden på andra sidan där också. Och så, vad heter det? Oj. Här var ett gammalt fint träd. Men här blir nog rätt så igenvuxet här på sommaren, tror jag. Ja, det går nog att gå här då. Ja. Nu ringde grabben också, han är ju i skateparken där borta, så jag får... Han ville jag skulle skynda mig tillbaka. Han hade skatat färdigt nu. Så att... Går här. Annars hade jag tänkt att satt mig här och druckit lite kaffe, men... Ja, så det får väl bli en annan gång. Här var en fin grillplats här. Ja, där får jag sätta mig en annan dag. Det var väldigt vackert här. Sitta och titta ut över ån. Vad är det? Flod är det inte. Det är nog en å. Viskan. Ja. Ett vattendrag. Ja, nog om det. Jag får knalla på lite här då. Och på denna sidan ån då, så kommer man ju lite närmare fabriksområdena då, så att kanske inte är riktigt lika fint på den här sidan som på andra. Den här blev stigen större igen. Så, nu är jag är på Rydda sportfält här fortfarande. Ja, det var ju lite fantastiskt att de har byggt en ny fotbollshall här. Det hade jag ingen aning om. Men de har ju byggt in några av planerna här då, så att kan man vara inomhus och spela där istället för utomhus. Nu ska jag över bron här. Så på andra sidan har vi ju campingen där igen. Och sen ska jag gå lite samma bit som jag gick förut där. Så att
det här lilla äventyret slutar väl här. Men om jag ska summera det här så tycker jag ju att den högra sidan, om man går norrut, alltså inte på industrisidan utan sjöbåsidan från Viskanset, den är nog lite trevligare att gå på. Så där skulle man nog gå både fram och tillbaka. Men man kan gå här på den andra sidan med, bara för att få lite omväxling. Men den var helt enkelt bättre. Så, nu har jag kommit över Viskan. Här har vi campingen igen. Och här gick jag ju bortåt förut då. Ja, så det var allt för idag. Får vi se vad vi hittar på i nästa film. Kanske blir lite matlagning då. Det var bara en liten promenad bara. Så, hej på er. Vi ses i nästa film. Hej!